Megapols morgongäng presenterar... Ja, 9 poäng för Peter. Mm. 7 för Ingmar. Och 6 för Linda. Ja. Där har vi det. Och det gäller alltså att lista ut vilken känd person vi har på telefonlinjen. På 2 minuter ska vi lägga till. Ja, det är maxtiden. Ja. God morgon. God morgon. Hej. Hej, hej. Ja du, vad har du för väder där du är? Soligt. Okej. Okay, Linda. Ropar du redan där? Ja. Okej, okay, varsågod. Tobbe Trollkar. Nej. Nej. Ja, det var, då är du borta Linda nu. Jag var tvungen att satsa. Ja, visst. Poäng. Men minuspoäng. Minuspoäng. Ja, men då här är ju soligt i Göteborg, så är du på västkusten då alltså? Ja. Det är du, ja. Ja. Och ja, är du inom idrottens värld? Nej. Nej, är du inte, utan det är ren underhållning på dig. Ja. Ja, du låter trevlig får jag säga alltså. Gör du? Mycket. Ja, du är en trevlig person. Väldigt. Ja. Kan man säga, vad är din styrka när du är ute i media? Oj. Bra fråga. En lagom tjock man i sina bästa år. Oj, nu ska vi se. Nu har jag. Herregud, vad heter han? Det är alltså... Ja du. Får jag säga programmet? Får jag säga programmet och få rätt för det? Du måste ha något namn, ett förnamn i alla fall. Nej, du får ju säga namnet. Säger jag programmet så kommer ju Peter ropa namnet. Ja, men säg inte programmet. Du måste ju ha ett förnamn. Ingemar! Ja. Jag säger det här landet runt, krusval där, säger jag. Nej. Nej, det var fel också. Aj, aj, aj. Fel genre. Ja, det var fel genre. Ja. Okej, då är det bara du kvar, Peter. Och nu hoppas jag att tiden rullar på. Men du, vad gjorde du igår till exempel? Igår gjorde jag inte mycket. Jag satt hemma och skrev. Oh, det här känner jag igen. Du satt hemma och skrev, ja. Och vad blev det du skrev? Lite musik. Jaha, det är en musiker alltså. Ja, du är musiker alltså. Bland annat. Ja. Ja, ja, där är tiden ute. Oh, vad skönt. Jag var så nervös. Ja, det var skönt detta. Det är väldigt igenkännande. Kan du ge oss en riktigt bra ledtråd? För nu är tiden ute här, va? Jag har ju varit hos er många, många gånger. Ja. Nu var det dock ett tag sedan. Vänta nu, det är Timo Reis. Nej. Nej, det är det inte. Men du är musiker, sjunger du? Jag sjunger, ja. Ja. Och så spelar jag lite teater nu också. Jag känner igen rösten. Men vänta, är det en juls... Nej, det är inte. Långt hår. Det är inte man... Nej, långt hår. Marcello är det inte. Nej. Och lite skägg. Och lite skägg. Långt hår och skägg också. Och är det rock'n'roll vi snackar? Ja, det är, vi pratar hårdrock. Ja, men herregud, det är ju Kans. Kans. Ja, men det är ju Kans. Förbannat där. Åh, vad trött jag blir. Det var inte nära någon. Vissa månader är vi rötna och då hade du oturen idag att pricka in just en sån. Men jag är ganska förkyld också. Vi får skylla. Jo, men jag tyckte hela tiden att jag kände igen er röst på slutet, men jag kunde bara inte liksom. Jag har hållit mig borta ett tag nu från media. Men vi var för rötna här. Det här var riktigt jädra dåligt. Ja, men vi har ju säkert träffats vi åtminstone 7-8 tillfällen i olika sammanhang. Säkerligen. Men det är kul att vara med i alla fall. Ja, och du är väl aktuell med Rock of Ages nu, är det inte så? Ja, precis. Vi släpper biljetterna idag. Oj. Ja. Och ni kommer ju då till Göteborg. Ja, 23 januari kanske. Ja, det har varit en jättesuccé i Stockholm det här ju. Ja, bra succé verkligen. Och jag och Linda bland annat hade förmånen att se dig och ensemble på Kristallengalan där uppe. Okej. Det var ju en väldigt inte uppsluppen stämning. Ja, men man hörde ju så himla dåligt från scenen på den här jädra galan. Men jag förstår inte att de som går på Kristallengalan, måste man sitta och så tråkigt när man är där? Ja, det har ni bidragit till, Linda och Peter, där alltså. Jag låg ju under bordet. Men du, vilka mer är med i Rock of Ages, Joakim?
Ja, nu när vi flyttar då, vi byter ut Johan Rheborg, jag har ju varit med hela resan. Mm. Och han gör sin sista föreställning här om 3 veckor tror jag. Då kommer Per Andersson och tar hans plats. Ja, just det. Jajamän. Det blir väldigt bra det. Det blir ju kanon. Då blir det väldigt bra. Ja. Vi måste ses. Jag då, och så Peter Magnusson, Hanna Hedlund och lite andra. Ja, ja, det blir ju toppen detta. Det är som en gigantisk förfest alltså. Ja, och Kim Marcello är med i Göteborg också. Jajamän. Grymt. Att förglömma. Ja. Icke att förglömma. Nej. Men bra Joakim, vi får tacka för detta och vi ber om ursäkt samtidigt. Att vi är så dåliga. Ja. Jag tyckte det kändes sådär, men jag ringer gärna igen. Ja, men du, kom gärna upp när det närmar sig så får vi se om vi känner igen dig. Ja, precis. Jag får göra det. Underbart. Ha det bra nu.